Tjena Marcus Nyman och välkomna till ett nytt Forager-avsnitt. Så idag så tänkte vi köra ett tempel. Jag tänkte ta till tempel, men först så ska vi ta och gå in i gear och skills. För vi har en skill point. Och jag har funderat lite på vilken jag ska ta. Den här är riktigt jävla bra. Den gör att allting har i princip double the area of effect. Så typ mining rods och grejer. Kan mina jättemycket mer. Det är det skitbra. Men vi har också den här. Som också är skitbra. Att alla rocks droppar coal. Sinnessjukt bra. Och vi har också agriculture som unlockar sprinklers. Så vi har också den här uppe, lasers, som är mining rods, deal double damage. Och vi har den här som är all structures work 25% faster. Så jag vet fan vilka som är bäst i det här fallet. Jag tror den här är det faktiskt. All rocks drop coal. Den tror jag faktiskt är bäst. Vi tar den. Bam. Och vad fick vi där? Fick vi quarries? Ja, den är också skitbra. Fan vad gött. Okej. För att vi håller på att skapa massa bomber nu. Jag har 10 bomber på mig. Och som jag sa sist så skulle jag skapa bomber så att vi kan unlocka hidden treasures i tempel. Så jag tycker vi tar ökentemplet nu. För att jag är inte jätteförtjust skeletttemplet. Antar jag någonting. Nu försvann musiken. Ja, den kommer nog starta när vi går in i det stället. Okej. Så, innan vi börjar så kan vi ta och unlocka en kista som ligger i. För att jag fixar till den här precis. Så att vi tar och unlockar den här. Och vi får mer visibility in the dark. Oh, det är så bra. Och då ska den hänga med också. För jag hatar saker som hänger med. Skitstörande. Ja. Vi ska in i templet och det ligger uppe. Där är han. Åh, vänta, där är templet, okej. Så vi ska hit. Och sen upp här. Så, okej. Är vi redo? Vi har jättemycket mat och grejer. Vi har plats i inventoriet för saker och ting. Jag tror inte man kan flytta grejer. Nej. Och jag råkar bara. Va? Så bara håller jag i knappen här borta. Sen bara glider över till den så äter jag det. Fy fan läskigt. Okej. Då hoppar vi in. Då ska vi se. Ancient Tomb. Och jag vet att det här är en av de första dungeonsna som Hopfrog gjorde. För jag kollade på hans frog. Eller på hans frog. Jag kollade på hans stream. Och då höll han på och fixade den här så man inte kunde fastna i den. Och det var en uppdatering. Så att vi kan inte slå den här. Och jag ser direkt här att det finns en secret. Så vi kollar den först. Bam. Bam. Bam, bam, bam. Undrar vem det ser ut låtarna egentligen. Okej, så det här är ju en sån här grej som vi kan plocka med oss. Och vi kan slå iväg. Så vi tar den bara nära den andra. Så borde den... Ja, jag kanske måste hålla musen som man säger. Okej, så. Så den powerar den. Okej, det finns ingenting mer här inne, va? Jag ser inga andra grejer på mig till vägen. Okej. Vad är det här? Den var ju sämst. Aj! Jaha. Okej, den var bara väldigt dålig. Det här kanske är ett lätt tempo då. Det här kanske är ett av de lättare templen. Gör de här någonting för att jag är så jävla skeptisk mot sådana nu. Okej, vi går åt höger. Oh crap. Kan vi slå dem här? Nej, okej. Vi kan gå längre. Där fanns inte så mycket. Åh, den. När den åker förbi där så tänder jag. Vad händer om jag står på? Åh, det är smidigt. Jävlar, det är så grymt. Okej, vi har den här. Kan vi komma förbi här? Det kan vara om de två andra är på där. Okej. Så vi plockar den här. Hit bort. Och bara pang. Då kommer vi hit. Och då ska vi se. Då ska vi powera den. För att komma in här. Ja! Det lär ju vara lite svårare. För om vi unpower den så kommer de inte bry sig. Nej. Kan vi på något sätt få dem andra att typ paja med den eller någonting? Nej, okej.
De bryr sig inte. Kanske ska vi ta en annan sån här någon annanstans då, antar jag. Vi går ut här. Vi går in här i stället. Här finns massa lådor, okej. Okay. Fem, fem. Och där kan jag se bakom kaktusarna direkt att det finns någonting där. Här är ett secret room. Lägg ut en bomb. Aj. Och så in i rummet. Hej! Tjena! Oj, ups. Fan, den var helt onödig. Sådär. Precis, bara en secret där. Den här kanske vi tar senare. Vi kanske kan... Kanske kan hämta typ en sån här. Det där var inte bra. Jag tror inte det där var bra. Jag tror det var väldigt dåligt, du. Vi måste klara det här, men vi kan inte komma ut nu. Au. Det är ett problem. Okej, vi måste dö dem här snabbt. Ja, skjut den här. Okej. Jag gillar låten, den är fan riktigt bra. Okej, vad har vi här inne? Vi har en sån. Den aktiverar den där. Och den aktiverar ingenting. Okej, så vi kan snurra den här till någonting. Vet du vad jag vill göra med den här? Jag vill typ dra ner den där nere för att låsa ut oss igen. Så att vi kan komma ut. Kan man ta den här genom en dörr? Ja! Okej, vi gör så här. Just det, vilken. What? Okej, så den där måste... Den där behövs. Men vadå, kan jag kasta den här? För att unlocka såna där? Kan... Väldigt weird. Okej. Okay. Oh. Om vi unlockar den där kommer vi upp där. Okej, okay, vi kollar vad som är här inne först. För jag har en idé på hur vi kanske kan komma in i det andra rummet. Okej, okay, så om vi tar den. Vad får vi här då? Sådär. Vi har en secret här inne. Här. Bam! Fan, fairy. Good. Okej. Okay. Inte alla secrets än, alltså. Okej, okay, så här måste vi ha in en sån där. Men alltså, om jag... Den går vidare dit. Ja. Jag behöver två sådana hit. Okej, okay, vi testar att dra den här hit. Se vad som är här inne. Här kan vi inte gå över. Vi kan bara gå över om vi har... Oh! Men om vi slår den in där. Ja! Oh. Det är jätteweird. Man kan alltså slå dem över de här. Det är jättekonstigt. Men det är också väldigt smidigt att det går. Annars hade jag väl kört. Så det betyder helt enkelt att vi kan... Oh, vi kan komma in. Det här är så jävla jobbigt. Vi behöver två hit. Så att vi springer åt det här hållet. Vi gör så att den här... puts på de här. Ja, det är så jävla risky dock. Okej, vi har den på den här sen. Ja. Vi powerar den här. Så. Då kommer vi hit. Och då måste vi powera den här. Skojar med det? Hur jävla risky kan det här bli? Om jag tar med den här vägen. Köken kommer igenom alla dörrar. Utan att ens ha power. Vilket är jättekonstigt egentligen. Men. Det är liksom inte meningen. Så det här känns. Eller är det meningen? Det kanske är det. Jag vet inte. Men det känns jätterisky. De här känns extremt lätta. Vara mest. Till för du. Ja, där kan man komma ut. Okej, vänta. Ingen...
Ingen bonus, nej. Där är bossnyckeln. Åh, oh, måste vi ha den hela vägen hit också. Skojar mig. Ja, jag är väldigt osäker på om det här är meningen som man ska göra. Skitsamma. Vi gör så här. Nej. Upp med den. Så. Tack. Nej, va? Aha, så. Okej. Ingen secret där inne, nej. Måste vara secret i det andra rummet då. Det här är ingen secret heller. Det här är risky. Jag måste verkligen få ut den utan att råka booma in mig själv. Ja! Alltså det här jävla spelet, alltså. Jag med det där, jag tror inte det här är meningen. Jag tror inte detta är meningen på långa vägar. Jag tror det här är en failsafe-mekanism som man inte ska aktivera egentligen. Och det är inte mer än man ska liksom ens kunna göra det typ, men det är lite halvknasigt gjort typ som man kan ändå. Nu vill jag ha ut den här, va? Ja, fan! Fick inte smäll på den. Nej! Okej, vi tar och äter lite. Oj. Så. Ja, just det, nu kan vi ju unlocka bossrummet. Men vi vill ändå kolla vad som finns här. Vi behöver secret roomet också. Okej, en dit. En upp. Så. Här har vi ännu fler såna här. Förstår de inte att de är dåliga? Han hann nästan göra sin attack. Det var ledsamt. Okej, var har vi tredje rummet? Det känns som att det borde vara ett rum här. Oh, hej! Oh, open 20 big pressure. Use it to zap enemies and to power structures. Oh! What? Så vi, vadå? Så vi kan göra att saker går snabbare med den här? Coolt. Okej. Och här finns inte någon secret heller. Okej, vi måste ta en extra grov titt för att hitta alla secrets. För om secreten inte finns här, då ska finnas här rättare sagt. Ingenting där nere. Ja, vi kanske borde ta den här uppe lite. Jag är exhausted hela tiden. Det känns faktiskt som att den där stamina-mätaren är fel. Det känns som att den går ner snabbare när jag har mer stamina. Så det make ju ingen sens överhuvudtaget. Jag går ju ner stamina hela tiden. Det gjorde jag inte förut. Så jag vet inte. Inga sprickor här alls, nej. Nej, jag får lära ge mig då, tror jag. Zap. Åh, jävlar vad den här är bra, du. Oj, den går inte zap längre. Crap. Fan. Shit. Det här är inte bra. Zap. Sepp, dö. Ja! Helvete! Vad svår. Jävla boss. Eller, den var ju inte svår. Den dog ju lätt. Men jävlar vad den gav ut är ännu min som skit. Jag kan inte slå dig, så. Jävlar vad den gav det. Huh. Den var... Okej, så. Varför är det fortfarande den här låten? Ja, okej, det var liksom vi vann den grejen. Okej. Härligt. Då har vi klarat den. Nej, bosslåten går nu. Okej, kolla detta. Oh!
Det här är en bra tool. Så om vi bygger någonting nytt så kan vi väldigt, väldigt snabbt skapa det. Vi behöver bara massa fiber glass, men då har vi det här. Ja, då har vi. Två, okej. Okay. Oh, wait. Hur många sådana här nu har vi? Hur många royal clothing? En, crap. Det var exakt det jag tänkte göra. Och vi börjar med threads, tre, fyra stycken. Så vi har fyra stycken threads och bara bla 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 bla. Okej, det gick ganska... Det gick snabbare, men... Okej, så. Fyra stycken. Royal clothing. Glam. Och bla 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 bla. Det här är fan bra, alltså. Alltså bara bla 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 bla. Så. Och så double items. Okej, så... Ni kan ha gissat vad vi kanske ska göra med de här. Det ger hon till henne. Hey, this is perfect. Here you go, friend. Tack så mycket. Härligt. Och här har vi animals drop 25% more resources and spawn with much more often. Okej, okay. Härligt. Vad vill du ha nu då? Ja, oh, ingenting. Okej. Okay. Härligt. Då är du bra. Vi borde göra fler bomber. Vi kanske 20 till. Kan gas på den här. För nu när vi har gjort det här templet, då betyder det att nästa avsnitt kommer istället vara ett unlock-avsnitt. Vilket betyder att vi kan ta och sälja bomber. Säljer vi bomber får vi så jävla mycket pengar. Vi sålde alla våra bomber, 22 000 har vi nu. Vi kan säkert sälja typ så här också. Vi behöver inte så många sådana heller. De får man inte lika mycket för dock. Vilka har vi mest av? 41, 42, det är de vi har mest av tror jag. Så en till så har de väl jämnt. De här 400 spänn. Holy shit. Så här royal grejer. Det är skitbra. Jag tror den här. Fyrglas. Vänta, vänta, vänta. Vi ska ju ta ikonvalet såklart. Och bara bla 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 bla. Det tar 100 år. Ja. Okej. Okay. Då ska vi ta och köpa någonting. Vi ska köpa land. Jag köper det billigaste land som existerar. 5000 där, 6000 där. 19000, håll shit. Så 5000 här är... Oh, det är den. Okej, okay, då borde 6000 här borta vara näst billigast. Det är en ny. Den har jag inte sett innan. Åh, oh, det var den med den... Den eller den grejen. 10, 13, 9, 7, 7. Åh, oh, templet för den. Okej. Okay. Det var 8000. Ja, vi har inte råd med någon mer. Okej, okay, så vi har templet där. Vi går upp hit. För att det var en som jag inte hade sett än. Jävlar, jag har ganska stor radius nu med ljus faktiskt. Och vänta, så här blommor behöver jag. Tack. Hej. Det har jag redan snackat med. Ja, just det. I'm so glad that I'm not a potato. Riktigt bra sagt. Det kunde jag inte sagt bättre själv. Definitivt inte. Och den enda jag hade råd med. Så. Så. Hej. Vem är du? Hej Marshall Marshmallow Face. I am so glad you are here. Quickly, I need a ton of poop. Pretty much all the poop you can find. No time to explain why. This is literally a life or death situation. 500 poop. Wow. Jag har inte tillräckligt med poop för den här snubben. Och just då, han behöver såna där. Varför får jag såna ifrån oss? Jag har ingen aning. Okej, okay. Då går vi och kollar in det här, inte templet, men vi går och kollar in det här stället här borta. Där, det där stället. Och vi måste hugga ner mer trä förmodligen, för att vi har inga träplankor. Vi tar härifrån då. Och så, bam, bam. Åh, oh, vi fick den nu. Härligt, nu borde vi ha sålt våra egentligen, men då hade vi inte kunnat göra detta just nu. Det är den här, just ja. Men den här var ju lätt. Så vi har
Ja, just det, det är vad som står här nere som det är. Så det är 1, 2 och 4. Så det här är 4. Det här är 2. Det här är 4 igen. Det här är 3. Jag kan inte se ett piss, det är en massa droids. Och det här är 5. Yeah. Utanför, det gillar jag. Fungerar. Jävligt sådär. Och bam! Sold the Frozen Galaxy Puzzle. Awarded only to those who sold the hardest puzzles. Som att det här var svårt liksom. Fan, nu får de ta JSS. Men det där var nog allt. Så nästa avsnitt så kommer vi ta och fokusera på mining och så vidare. Så att, oh jävlar, de här har fan skaffat en del pengar. Jag kan lasra en sån här också, va? Jag ser på. Ja, jag kan, men det är väl löst. Jag slösar en hel jävla grej för inte ens en coin. Skitvärdelöst. Här i mitten är det nog snabbare dock. För att de står bredvid bredvid mig. Men i alla fall. Tack så mycket för att ni kollat. Vill ni se mer Forager så glöm inte att klicka på tumme upp-knappen. Och så hörs vi nästa. Ha det så bra. Och hej då.